Non mi dire ancora torna con la hissa. Så vi börjar med dig i Söderhamn också, det tycker jag är bra. Det är den gamla styrningen från 70-talet. Jag behöver inte ta några bilder på den här för man kommer inte se dörrarna så bra på dem. Så gå till tvåan sen igen. Där den där telefonen. Fint att de har moderniserat den. Eller inte moderniserat, de har uppgraderat med sina dörrar. Trycker ner den. Jag ska se att den kommer att koka någonstans.